Ja, vi vill vinna fotbollsmatcher som alla andra vill göra och det är alltid målet. Nu gjorde vi inte det så mycket med IFK Göteborg under min tid som tränare under sista året. Och då gäller det att man jobbar hårdare och försöker vinna nästa match. Ja, de här frågorna har vi inom Svenska Fotbollförbundet jobbat med väldigt länge. Vi har diskuterat det här otroligt länge och vi arbetar mot ett gemensamt mål för detta som ska gynna alla parter. Och vi är generellt väldigt, väldigt nöjda med Friends Arena och allt det har inneburit, framförallt för svensk fotboll. Sen går det lite långsamt med övriga processer, men vi arbetar varje dag för att det här ska fungera så bra det går. Nej, utan tillbaka i Göteborg nu igen, spela fotboll i Häcken var väl inte riktigt målet. Det är kul att spela fotboll i Häcken, men det är lite tråkigare liv vid sidan av fotbollen så att säga då. Men nej, utan man ska ju inte klaga va, utan vi ligger tvåa i Allsvenskan, eller etta eller vad fan vi nu ligger. Men det är roligt i alla fall att spela fotboll igen på en bra nivå. Och nej, utan det kan vara kul att vara tillbaka i Göteborg och prova på det livet igen. Det var ändå några år sedan sist, så att nej, utan det känns väldigt bra tycker jag. Väldigt avslappnad. Ja, då har vi äntligen kommit fram till årets tillställning i svensk fotboll, nämligen SM i pressfika som avgörs här i Borås nu idag. Med Elfsborg som regerande mästare och Halmstad som jättejumbo. IFK Göteborg god tvåa och AIK på tredje plats, alltså i pressfike-SM. Vad gör ni alla andra? Det är inte långt upp till Elfsborg. Gör lite hemmagjorda croissanter så blir jag nöjd och ni kan utmana toppen. Ja, men alltså Gusten, så här är det ju att italiensk fotboll, den sticker ut. Och det spelar ingen roll vad du säger om det. Det spelar ingen roll, kolla på det här, det är otroligt tydligt. Ja, men då måste du ju lyssna på vad jag säger istället. Du är ingen entreprenör, Gustav. Nej, men de hade väldigt svår bortamatch. Det sa jag precis innan matchen också, att det här kommer vara väldigt, väldigt svår bortamatch. Men får bara säga att balansräkningen i avkastningen på eget kapital, det, och så får jag bara säga, vet du hur mycket skitbackar jag mot forwards som inte syns? Sånt fattar man inte om man inte spelar fotboll själv, annars är man bara okunnig. Du är bara okunnig om du inte fattar sånt där, det är skitsnack. Yeah, of course. I think we could have created a little bit more chances in the second half, but I still think we created a lot of chances in the first half, and we still have a very solid defense all over the pitch, and we also have a very great striker in Björn Paulsen. So I think we could have created a little bit more chances in 90 minutes, but still, this was a pretty great performance. But this is a rebuilding year for Hammarby, and I think we're on a good way.